Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Äntligen bygger vi fram infrastruktur för ett växande Örebro. Vi bygger inte mot den, vi skapar förutsättningar för att Örebro ska växa, inte bara i antal bostäder utan också i infrastruktur. Det här är någonting för framtiden, ett viktigt beslut att fatta. Hur kan det för bifall till förslag? Det jag kan konstatera är att Ullis och jag är rörande överens om Sara Bronners inlägg. Det är märkligt. Jättemärkligt. För enligt Miljöpartiet så vill man backa tillbaka utvecklingen till 1800-talet. Vi måste ju se till att vi kompenserar ytor där vi tar anspråk skog för att skapa ett välmående Örebro. Jag har med Marcus inlägg också förståelse för att det gör ont, att skogen måste bevaras. Men vi måste kompensera det på ett sätt så att vi kan bygga fram Örebro. Vi är lika väl för som MP för gröna stråk och att vi har lungor där vi har en bra miljö för våra medborgare. Men om ett tag så kommer vi kanske ha E18, säg 30-40 år, så kanske det är en stadsgata. Då måste vi på allvar bygga ut stråken längs med godsjärnvägen, den stråket vi har. Vi måste skapa förutsättningar för den infrastrukturen och kanske bygga en ny trafikled. För vi har ju i och med att vi byggt förbi E18 byggt bort oss i infrastrukturen. De här vyblickarna, de här blickarna måste vi alla ha och ta kloka beslut för framtiden. Intressant är att Lind och Vänsterpartiet då irriterar sig över att en busshållplats inte funkar när hela kollektivtrafiken är under, så att säga, briserande gräns. Vi har ju en kollektivtrafik och den är viktig att beakta, men vi måste se till hela kollektivtrafiken, inte bara en enskild busshållplats. Jag hör också att Kemal Oso säger att man ska öka turtätheten till Marieberg. Det är kanske bättre att se till så att regionen behåller turtätheten från landsbygd till stad. Helheten, det är det jag efterlyser, att vi är kloka här inne och fattar beslut för örebroarna in i framtiden, för kommande generationer. Inte små, korta, kortsiktiga projekt. Jag tror det är viktigt att vi tar tillfället i akt också och funderar på hur vi vill själva bo, eller hur våra barnbarns barn bo. Och då måste vi väga med allt, likväl som Miljöpartiets olika åsikter, Vänsterpartiet, Socialdemokraterna, Sverigedemokraterna, Örebropartiet. Alla partiers olika åsikter. Att vi kokar ner det till en framtidsplan och inte över 4 år, eller kanske inte ens bara under 1 år. Så besluten ska fattas med klokskap och det vi ska hantera det är medborgarnas förtroende. Annars har vi inget här att göra. Tack!